i Ryssland, eller om det var Östtyskland till och med, som berör ut sina målvakter i gula dräkter för att det skulle få dem att få se större ut. Agoda. Här kan det komma läge för Hofse. Hofse lyfter in, vad då för någonting? Han lyfter in 1-0! Laget från havet! Intsa in i mitten. Där har vi Hofse. Intsa tar skottet i mål! Hintza. Nu får nästan vägspelet med sig. Här kommer läget. Och vilket avslut! Galvin! Vi är inne på den sista minuten av ordinarie tid här i den första halvleken. När det nu kommer ett nytt skott! Och vilket mål! Mot Michael Hartman. Ja, den går in ändå. Fast den här fördel utav bollen. Gott läge för Hintza som gör 1-0! Här fanns det ingen tid att spela, inte. Ny längre boll mot Hintza som kommer loss. Här är Hintza! Han gör 2-0! Hörnan är bra slagen igen och då är det 3-0! Robin Hoff! Agoda. Ny lyftning in i mitten. Här är jättefint spelat ifrån Falkenberg och det är 4-0. Mer hårt nedpressade av Falkenberg och här kommer Erling. Matar in som om det vore midvål mot Oxford och så hamnar den där vart någonstans. Här kommer returen och skickas i mål. 1-0 för Hintza. Hintza gör en gubbe, gör två gubbar. Hintza kommer förbi. Hintza skjuter. Hintza gör mål. 2-0. Situationstecken för... Det kommer ingen vart. Det kommer istället Falkenberg och det kommer Berg. Och Falkenbergs FF mår bättre för varje dag som går. Här kommer 4-0 genom nummer 3. Här finns det läge för Ärlig. Kamp som blir av med den här är Agoda som ligger ute på höger sidan. Här kommer ett jätteläge och det är 1-0 för Falkenberg. Bollen är högt upp. Här kommer Hintza som tar skottet och det är mål! Hintza till Ärlig. Hintza, han tar sig in i straffområdet. Här Hintza, ska han göra 2-målet? Här gör han ju inte! Ja, nu då? Här kommer inte målet heller! Men det gör det visst, för den är inne och det är 1-3. Emil Åberg hade ju möjlighet att spela i Ljungberg där men valde att dribbla själv. Nu kan det bli farligt. Titta, titta vad snabb han är. Ärlig, ska vi se om han får något utrymme för sin vänsterfot nu då. Åh, oh, vilket snyggt mål! Oj, oj, oj! Ja, det... Titta, nu är mål igen. Ja, det är 2-0 och det är ju... Nya möjligheter för Falkenberg. Ja, då titta. Och nu är fantastisk räddning. Nu måste det bli mål. Ja, det kom 3-0 och det är väldigt... Falkenberg är mycket närmare sina spelare. Och de får väldigt ont om tid att behandla bollen. Och nu då? Ja, ja, det är mål igen. Ja, vilken mottagning Borgström. Nej, vad elegant! Ja, det är Melke Nilsson. Riktigt, riktigt skickligt. Titta vad bra. Nu är mål igen. Ja, ja. Någonting som saknas. Här är väldigt snyggt spel igen. Oj, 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 vilket mål! Ja, får fram den där. Ingen offside. Kommer läget. Det kommer 1-0 till Falkenberg. Och straffpunkten. 11 meter. Elborg, vad gör du? Inte alls utan en som ångar på och vill ha in 3-0-målet. Kommer det? Kommer det? Här. Falkenberg tidigt i matchen. Och det är mål! Till Agoda. Som, och ett inlägg till Agoda och det är mål! Det är mål! In i straffområdet. Var är bollen? Och det är mål! Istället ser vi Falkenberg. Och det är mycket Falkenberg-spelare i straffområdet nu. Och hålla i sig. Det är inte slut än. Det kommer ett anfall till här. Ärlig! Och det är... Komma tillbaka på något sätt här. Ja, kanske. Läge här för kvitteringen! Karlsson.
Med den här hörnan mot den första ytan. Den skallas vidare. Mål blir det. Om de här lagen besitter så räcker det med att en kontring eller någon lucka öppnas upp som i det här läget där det inte är offside. Hovse drar in 2-0 för Falkenberg. Nu var det väldigt fort. Nu kommer Erling. Ja, det är snyggt och det tar... Pabbel, det får inte vara så. Jag har sett det i en match tidigare idag. Det får inte vara sådana målvaktspabbel. Man får komma in så här. Ja, det är snyggt av Bergström igen. Det är mål. Ja, jag har sett den. 1-0. Ja, det är väldigt snyggt av Bergström. Man får tillbaka bollen nu då. Ska vi se vad som händer. Titta, vad snyggt! Willem Erling, straff med 3-0 för Falkenberg. Där sitter den. Snyggt. 3-0 har vi där. Och kliniskt. Aj. Ja, det måste kanske offside. Så det är kamp i andra halvlek. Jag tror att de blir lite mer offensiv. Nej, vilket konstigt mål. Det är Silverholt som får göra 2-0. Det här känns väldigt... Det är bara långt här för Agoda. Agoda med jätteyta på Taylor Silverholt. Silverholt inne i straffområdet nu. Finns det någon medspelare här borta på bortre? Här spelar ingen roll för det finns...